Att jag har sparat på såna här lådor. Du har tyckt att jag var en skräpsamlare. Men det är ju du också. Nej. Du tycker också om att samla skräp, gör du inte? Nej, inte skräp. Men nu ser du vad man kan göra utav lådor om man är lite knepig. Det här kan vara en sån här ugnslucka, om man tänker så. Ja, perfekt. Man öppnar den åt höger. Nu sitter du rätt så fast då. Ja, men vi måste göra ett hål i den då. Det är den du ska få. Det är en riktig spis. Hur var det på dagis idag? Jo, bra. Jag var på en utställning idag. Jag såg en massa barnteckningar. Som barn. Jättefin och lite konstverk. Och jag klistrar den här i andra luckan. Vi håller på att göra spis förstås. Vi vill göra en sån här gammaldags spis som Emil i Lönneberga eller i de här underbara gammaldags sagorna. Det är så här. Ja. Har du någon gips då? Så att det... Men det får ju vänta med tills det här har torkat. Ja. Du sa att du ville ha en liten... Vad ska du ha gips till då? Jo, för man ska putsa den. Så att den ser så härligt riktig ut. Och för att kunna baka riktiga kakor i den här spisen så tänkte jag göra en liten ugn i den. Ja, men, kan jag inte göra någonting? Det är klart att man inte kan baka på riktigt. Hur ska du få in eld och något sånt då? Ja, elden kan man få låtsas. Man kan rita en liten... Rita en eld eller lägga tändstickor eller någonting där inne som en liten... Det kan man inte göra tändstickor heller. Man måste ju pappersgrejer. Testa den. Den ska vara på plats. Och klipp upp den lite mer. Ja, klipp upp ända upp. Har inte klistrat de här? Jo, fast de är rätt så nyklistrade. Egentligen borde vi ha en liten gummiband som Vänta. Håller... Åh, vad bra! Ser du? Mm. Nu när det är nyklistrat så borde vi sätta på ett gummiband. Men vänta, Peter. Men jag tänkte först visa hur man gör den här kupan ovanför, för det är det som gör det speciellt med en gammaldags spis, du vet. Nu ser jag alltid, ser inte ut. Den här ovanför, du vet. Nej, men nu satte du något fel håll, det ska öppnas åt andra hållet. Jo, det spelar roll. Jag blir lite kinkig, Peter. Jag tar en vanlig spik. Jag har knyckt en spik hos Peter förut. Så. Sen sticker jag in den här. För de hade alltid ett järn som... Man bar upp kupan och så måste det hänga en... Där är den väl? Ja, där är den tre. Man kan ta en blomsterpinne också om man inte har en spik. Men jag håller väl bättre med spik. Det är bara liknande. Nu ska det bli ett tak också ovanpå. Den där spiskupa. Och då tar jag den. Har du skorsten då? Ja, det går ut i skorstenen sen högre upp. Det är på huset, du vet. Jag funderar på att börja göra det här med mina lampadagis. Jag tror att det är rätt. Rätt att göra det med barn. För att kartongen kostar ju ingenting. Ingenting som ser ut. Ska man klä det här då? Ja. Och då tar jag med tidningspapper som vanligt och tapetklister. Och bara klä det här. Det börjar likna nästan. Ser du? Det måste vara sådär sned liksom. Och det är ju verkligen bra för dig också på dagis. För att det kostar ju ingenting med tapetklister. Ska jag klistra ihop här emellan? Ja, det kan du göra. Då blir det förstärkt. Du kan prova. Ja, jag kan fortsätta med det här. Ja, du tycker att det är geggigt. Kolla. Med tidningspapper. Så tar man av klistret här. Det är klistret här borta. Jag har bara lagt det på en pappersskiva här. Klart man kan ha en pensel. Jag torkar över en natt. Och vill man ha det väldigt snabbt torka så kan man torka det vid elementet. Eller framför ugnen om man har bullar på gång. Det är rätt skönt att hålla på med. Ja, det är klart det kan väl finnas barn som är känsliga för det här klibbiga. Och då kan man göra en pensel istället. Man kan ju vänja dem. Ja. Och det förstärker. Oj! Det blir så underbart sen när det är gipsat. För då ser det så precis ut som om det vore murbruk. Då ska man... Gipsa rätt så grovt också så att... Alltså det är lite hackigt. Ja just, så att det ser där ut som... Där är gipset spruckigt. Ja, men det gör det ju på riktiga spisar också när man eldar. Mm. Men där är det väl inte eldat? Nej. Jag har en kompis hos mig som tar ett bad. Asså? Ja. Vem då?
hemgrejt verkligen. Ja. Skumt. Får du se. Jag ska ta klister på den här också. Den här ska sitta ihop. Ja, just det. Just det. Det kanske vi får ta ett gummiband eller någonting. Mm. Oj, det kokar. Det tar bra. Just det. Oj, alltså klibb det här när du tappar. Det är så mysigt, det är som slime. Just det. Har ni känt på slime någon gång? Kanske ska du ta den här också. Då, den där grön massan. Ja. Ja, just det. Det känns som det, så det här klistret. Ja, det är... Och, men... Fast det luktar säkert som yes. Slime. Vad gör ni? Det är en spis. Ja. Ser du? Nu har vi nästan... Jag ska förstärka luckan. Ser du spisen för det här? Ja. Jag ska förstärka luckan. Ja, förstärk luckan. Ta ut. Det är skönt. Härligt. Klappa dig, va? Ja, det vore en klisterklapp. Just det. Tycker du det blir fint i den luckan, ser du? Nu kan vi faktiskt stoppa in en bulle där. Ska ta en bulle från den spisen och stoppa in. Kom nu, Robin. Har du gjort den? Den jag kommer också jag strax, Peter. Vänta, Peter. Ska hälsa på hans kompis. Och sen blir det ju väldigt mycket... Har du bakat av riktig deg? Jag brukar alltid skrapa det sista i degbunken när jag bakar. Jag gör miniatyrbullar idag. Just det. Åh, vad klistrat. Allting fastnar. Magnetiskt. Känns nästan så magnetiskt. Så kan man ta över tätten? Ja. Nej, det är inte så bra. Ta under. Tar vi bort den sen? För gummisodden måste man ju ta bort sen. Så lutar den så där riktigt rart som det ska göra i gamla spisar. De sackade ju alltid efter. Mm. Peter, vad är det för kompis du har med dig? Och det är Näcken. Näcken? Ja. Han som spelar fiol. Och han har inga badrum hemma så han kom hit och badade. Ha. Vet du vad Näcke är? Då badade han näck. Nej. Badade han näck, det är ett slangord som betyder att man badar naken. Det vet du också, va? Ja. Men näck, förstår ni, det var, trodde man förr. Det var en man som bodde nere i sjön och som var väldigt bra på att spela fiol. Här kommer han. Genom badkarskranen. Det är så kallt i sjön. Vill du ha te? Ja, just det. Näcken, han... Du, Näck, du är ju bra på att förvandla dig. Det har man hört i alla tider. Jag kommer att tänka på den här historien om barna som var ute och gick. Och så fick de se en häst som de aldrig hade sett förut. Som gick och betade vid kanten av en sjö. Och den verkade så tam och snäll så när de gick fram till den så stod den alldeles stilla och det ena barnet efter det andra kunde klättra upp på hästryggen. Men de märkte inte en sak. Och det var att hästens rygg, den blev längre och längre och längre. Så till slut så satt alla barna där i en lång rad på hästryggen utom en liten unge som inte kunde tala rent. Och den där lilla sa, jag näcker inte upp. Men då tog den där hästen och gjorde ett språng så att alla barna flög av till höger och vänster. Och så dök den ner i vattnet och försvann. För den där hästen, det var just Näcken som hade förvandlat sig så att han såg ut som en häst. Och då tålde han inte namnet eller? Han tålde inte att man sa hans eget namn. Då gav han sig av. När jag var nere i Skåne i vintras så hörde en berättelse om Näcken också. Det var en bonde som hade en gård alldeles in till en sjö. Och så en gång så kom det en främmande karl in i huset.
och la ifrån sig sina handskar på bordet och frågade om han fick ta tjänst och jobba hos bonden som dräng. Men när bondens hustru tittade ner på den främmande karlens fötter så fick hon se att han hade hästhovar. Mm. Och då blev hon jätterädd så hon skrek till: "Åh, herre Jesus!" och gjorde så här korstecknet. Och då var plötsligt den där karen försvunnen. Och när hon sen tittade upp på bordet där han hade lagt sina handskar så låg där ett par drypande våta nekrosblad. Det var näcken. Mm. Mm. Varför ville han ta jobb hos bonden då? Den är inte bra i kyrka. Nej, det kanske var samma sak med honom som med den här näcken vi har fått in. De tyckte bättre om faktiskt att bo inomhus hos människorna. Det blir kallt i vattnet, på vintern. Ja. Robin, kan inte du och jag också klä ut oss? Mm. Mm. Har ni hittat på nu då? Ja. Kan inte du spela för oss? Bra, det ska jag. Är det en näcklos du har där? Mm. Som har fastnat då på vägen upp. Mm. Fastnade när jag kom genom kranen. Ja, har det. En rova, ja. Det är väl någonting som man åt förr i tiden istället för potatis. Ja, nu ska vi börja. Är det en rova du har i handen där? Ja. Det var två bönder som inte hade sett varandra på länge. Och så nu träffades de då. Hur står det med dig då? Jo, min gård har brunnit. Det var illa. Ja, men jag såg en fasligt massa rova på tomten. Det var bra. Ja, men... Men grisarna åt upp rovorna för mig. Det var illa. Ja, men på så sätt fick jag stora och feta grisar. Det var bra. Men vargarna åt upp grisarna för mig. Det var illa. Ja, men jag sköt alla vargarna så jag fick en massa stora och fina vargskinn. Det var bra. Ja, men jag sköt också av mig ena neven. Det var illa. Men nu behöver jag bara köpa en vante när de andra köper två. Det var bra. Det var bra. Det var bra. Det var bra. Nu fryser jag. Nu ska jag gå och klä på mig. Och jag går till verkstaden. Ska du inte ha med det? Nej, det är kranen bara när du finner. Bengt, är du färdig? Ja, ja. Jag har lite. Jag tar den. Jag tänkte att vi skulle göra några olika vattenexperiment idag, nu va? Och tänkte fråga er så här, vilken flaska utav de här tre tror ni är mest vatten i? Någon av de två tror jag. Jag lyssnar också på det. Den liksom. Mm. Ska vi hälla upp det här lite måttet och prova? Prova. Ja, du kan hälla den. Jag får hälla den. Ja. Alltihopa. Ja. Så ska vi se på... Fem. Halvliter, ja. Det är precis fem. Ja. Kommer du ihåg? Jo. Kommer du ihåg? Jo, nästan precis. Kommer du ihåg att det var en halvliter, va? Ja. Ja. Säljer du i den där, va? Ska jag se hur mycket det är. Ja, vad lite. Det var inte ens fem. Nej. Då kommer du ihåg vad det är. Lite mer än fyra, nästan en halv. Ja. Nästan halv fem. Nästan halv fem. Var inte så dum idé. Ska du hälla ut det? Så får vi hälla i. Det ser nästan ut som en Coca-Cola-flaska. Ja, kanske det eller någonting. Ska du hälla den där
stora flaskan. Ni kommer ihåg vad ni har hällt? Ja, jag gissade på den här. Jag gissade också på den. Och den var mera. För den andra var lite under 5, den var lite över 5. Men vad kom man fram, till det här då? Egentligen? Att alla var nästan lika. Ja. Och ändå var de så pass olika som de här var, va? Den här, en var lite midja här, va? Lite. Den här rymmer nog mest i alla. Men det är vad man kan dra för slutsats av det, va? Det är ju formen, va? Mm. Som kan förvilla ögat lite grann. Den här, okay. Det är ju så gott som en halv liter i varje, va? Då kan jag ställa dem. Där, va? Så tänkte jag att vi skulle se... Jag ska ta ett glas. Vanligt riksglas. Fylla det med vatten, alldeles i den här baljan, alldeles bredfullt. Mm. Och dricka upp. Nej, inte nu. Kan jag göra någon annan gång. Ställer på bordet så där. Och sen ska vi faktiskt ta lite bomull. Åh, oh, jag kan få. Hur mycket? Ta den här sudden. Ja, vad ska jag med den? Nu ska vi se. Och du har tagit en sten. Vänta, får jag göra det? Och sen den här bomullen. Nu ska vi göra någonting. Nu är det alldeles bredfullt med vattenglaset här. Mm. Och vad tror ni händer om man nu stoppar ner stenen i glaset? Ingenting. Jo, det är din röva, tror jag. Ska lägga den? Pröva. Ha! Ja! Det skvalar över lite. Ska jag torka upp med bomullen? Nej, det behöver inte göra. Gör så här, häller tillbaka. Och så lägger vi stenen där. Då ska vi se vad som händer med bomullen. Ja. Det ska vara alldeles bredfyllt, för det är då det är spännande. Ställer vi det här. Oh, för faktiskt, ett litet tips är att lägga lite långsamt i. Så där, inte trycka nu. Nej, nej, låt det. Rann över någonting? Nej. Allt åkte in i bomullen. Ja, faktiskt. Om man tar riktigt mycket så ska man ju skulle... vända upp och ner på det. Du menar att bomullen skulle suga upp allting? Det kan man göra med sådana här tvättsvampar att de trycker ner och vänder på. Och av det här kan man säga så här att stenen suger faktiskt inte upp en enda vattendroppe. Den tränger undan vattnet, va? Mm. Men bomullen, den är så porös och fin. Eller som du säger, tvättsvampen. Så den suger upp varenda vatten i alla fibrerna. Men du är mycket tyngre än förut. Det är den, för den har sugit upp vattnet. Ska du hälla ut vattnet? Ja, vi kan hälla det här i vår lilla glasbalja. Nu kan du krama ur och sådär, va? Åh, oh, den blir helt formad efter ska vi göra en annan grej som är ganska kul? Ja, läskig den ser. Hörru Robin, vi tar ett ganska torrt glas här, va? Om du tar en bomullstuss och lägger i botten på det här glaset så ska vi göra en grej. Mm, det är ett torrt glas. Så ska ja. Så. Bra. Det är inte alldeles torrt för du har lite fuktigt i botten. Det kanske är bra för det fastnar. Nu ska jag göra en grej här som, vi ska se om ni tror på det. Jag ska doppa ner det här glaset i vår glaskruka här. Upp och ner så här, helt. Och bomullen, tror ni vad det kommer hända med den? Den blir våt. Mm, ni tror det. Vad fint. Men om du vrider lite på den så kommer in bomullen så blir just det. Det ska så sitta. Om, det... jag lyfter, om jag lyfter här nu, va? Jag får den här känns torr. Titta. Ska vi ta upp, ska du ta upp bomullen? Hur blev det? Torr. Det här, va? Det var egentligen den första, ska vi säga, dykarklockan. För när man doppar ner glaset så här. Vi kan göra det igen så här, va? Nu när vi har sett bomullen var torr. Om man ser här nere vid kanten. Så åker vattnet bara upp en liten, liten bit. Bara någon centimeter, va? En halv centimeter. Ja, någonting en halv centimeter. Kan man inte, så... om man då har bort då? Ja, det händer ingenting. Den kan ställas på botten så här. Nej, och det är... Försök att släppa den nu då. Ja, men då flyttar den upp. Ja, och vänder sig skorna sig. Och det är så här att vattnet här inne, det är kvar här. Eller luften är kvar här inne, va? I hela den här biten. Och så fort jag, om jag skulle öppna här upp till exempel. Om det skulle vara ett litet hål här. Mm. Då skulle luften pressats upp i glaset. Då skulle bomullen blivit väldigt våt, va? Det är ganska självklart. Ja, jo, eftersom vattnet kom in och blötte ner den. Men det är alltså gamla dykarklockan som man använde förr i tiden när man skulle gå ner på botten. Ja, men det var lite våt kanske i botten sen diskan. Så här är det. Ska vi göra ett litet slangexperiment? Och för att riktigt kunna se det. Ska du ta
karamellfärgen där, va? Mm, ska hälla i det där. Ja, och häll i, ja, så här lagom, så att vi kan se det lite bättre, va? Man ser lite bättre när vatten blir färgat. Om du stöter i lite härlig grön, åh. Oh. Oh. Så, det räcker. Vad har ni på med? Ja. Och kolla! Jag höll på med vattenexperiment. Oh, mm-hmm. Och just det här blev ju så stora gröna blommor, va? Det är som en bläckfisk. Så sprutar ut den där bläcket. Ja, bläcket, liksom. Ja. Vi måste röra om lite. Om vi blandar lite så här, ska vi se vad som händer. Med vanlig sån här genomskinlig plastslang, va, så ska jag försöka lyfta vatten. Mm. Det kanske ni har gjort någon gång. Suga. Ja, det har jag. Det vart inte så mörkgrönt. Nej. Ja, det är inte så koncentrerat kanske. Ska vi se vad som, varför vattnet är kvar? Ser ni det? Att det är vattnet är kvar i slangen här, va? För att hålla för. Ja, ska se vad som händer när jag släpper fingret som jag håller här uppe nu, va? Det är precis som i glaset här, va? Här är luftpelaren, va? Ja. Och så gör jag hål här, så att det. Ja. Titta. Kan vi göra som en pump? Ja. Du sa pump, hör du, Robin. För jag tänkte så här att vi skulle pröva på det här viset. Då måste jag faktiskt lyfta upp en liten... Du kan ta med. Ja, du kan ta den här, sen. Om du flyttar ditt knä lite, Robin, där. Ska den stå här? Ja, ska vi se. Jag kanske ska hjälpa dig att ta den. Eller, den är ganska tung, i många lite. Du sa pump, Robin. Som en pump. Ja. Det kan man säga, för jag tänkte säga så här till er. Fast nu har ni nästan tänkt hur jag kanske gör det. Att tömma det här vattnet, i alla fall en del av det här vattnet, utan att hälla eller använda en skopa i den här tillbringaren. Ska vi se. Jag stoppar ner slangen här i baljan. Och sen så suger jag som jag lyfter vattnet, va? Jag sög upp vatten ända upp, satte för fingret och så släppte jag fingret. Wow, just! Men du fortsätter. Ja, hur stänger jag kranen då? Det måste ni bestämma er snabbt. Ja, då lyfter du upp den. Jag lyfter upp precis och då... Slutar du rinna? Tillbaka. Ja, då får jag ju vända det. Det går inte uppåt väl? Jag kan ju hälla. Nej, så här är det att det här kärlet, glaskrukan, måste stå högre upp än den jag tömmer till, va? Gör du det i sån här kranar också? Det är lite grann av ett vattentorn egentligen, va? Om ni har sänkt på vattentorn som står ganska högt. Ska vi göra ett annat experiment, kan man väl kalla det för? Med det varma vatten? Ja, vi har en kastrull här som står på. Med kokande vatten i. Och jag tänkte säga så här, om vi skulle ta och göra... Kan du ta den där? I den här, ja. Du vet, den är så stor ring här, så jag kan faktiskt ta i den. Ja. Men du har den då? Inte mer än att man klarar det. Och sen har vi faktiskt här en... ...kruka glasburk med lite... is i. Och jag tänkte vi skulle göra så här, jag tänkte vi skulle göra regn. Regn? Ja. Ja, man kan säga regn i alla fall, för det är samma princip. Hur varma ångan stiger upp mot ett kallt, ska vi säga ett moln. Det är precis egentligen som det fungerar ute i naturen, va? Ja, hur ska den komma ut genom att stänga glasbukten? Jaha. Vilken? Regnet? Ja. Ja, vi ska se var det hamnar någonstans. För om jag håller den här nu, så ser ni att glasburken blir först nu alldeles inne. Ja. Det är inte skast, och... det är ju sån här rök som stiger upp. Ja, röken, ja. Det är ångan. Det är bara att den är ju synlig nu, va? Och vad som kommer hända det är att den här varma ångan, varma markluften kan man ju säga, om vi nu skulle översätta det till ute, kommer upp mot det kalla molnet. Det där som vi säger grå moln. Och efter en stund, när det har blivit riktigt, riktigt tung, den här vatten. Ser ni? Så ramlar den ner. Ja, jag såg någon. Det regnar inte som en fors, det är ingen störtregn. Inte än kanske. Men imman här, eller ångan här, det blir imma. Nu kommer det vattendroppe igen, va? Och då faller den ner från molnet. Och det är ungefär precis som... Nu kom den. Ja. Men här, hur kommer den igen? Nej, det är inte vattnet här inifrån, utan det är ångan. Det är bra att fråga. Det är vattenångan som blir avkyld på glasytan. Eller på molnet, säger vi. Vi kan kalla det för molnet, va? Mm. Och när den blir avkyld ordentligt mycket, den här ångan, då blir det vatten för ånga, va?
från vatten här nerifrån. Det är ju vatten som går upp i ångan. Så kyls det av och så faller det ner som regn. Och det är precis som det händer i naturen. Det blir som det här, vad kallar man det för ibland? Ja, kretslopp eller någonting, va? Men det är ingen sån här hemskt stört regn. Dag. Ja, men nu vill jag göra ett experiment. Gör det. Raho, kukas muu, onkin hirmuinen kummitusmies. Herra kuu, herra kuu, kuule et on kummitus, lasten suuri kauhistus, väko pelkät turmelus. Herra kuu, minä voin taitoa, lietsoa, loitsuja. Pöydän voin tehdä sammakoksi. Herra huu, kukas muu, taiko sammakot taas pöydiksi. Elätään, säikytään, väistetään, minut kun nähdään, säpsähdetään. Herra huu, kukas muu, joka ihmistä hätkähdyttää. Herra huu.